egen skull så blir det ingenting. Så, ursäkta då, kan jag få er uppmärksamhet igen? Nu när ni vet, det blir ingenting mer. Vill ni vara snälla och lyssna? Så. Då kommer vi att utrymma lokalen den vägen. Och det gäller ju samtliga. Om ni är vänliga, går upp och går ut på trottoaren. Där kan ni fortsätta med en opinionsyttring om ni vill i demokratins tecken. Det är inga konstigheter med svårt. Gå upp och fortsätta där uppe. خليكم قاعدين هلا بطلعونا بخلوه خليكم قاعدين.